Hejsan! Under sportlovet så brukar vi på Skaparlusten ha art journal med barn. Lite anpassat vad vi gör så att barn som följer med sina föräldrar eller sin mormor och farmor och så här kan vara med och ha roligt. Och i år så ska vi göra en kanin. Så stencil med kanin. Vi ska använda oss av clear gesso. Och sen ska vi ha impastofärger i lite mer pastellfärger. Tänkte jag använda. Många barn tycker ju om klara, skarpa färger, så det ska bli roligt att se vad de hittar på. Eftersom stencilen är A4-storlek så har jag ett mixmediapapper, akvarellpapper i detta, som är i storlek så att kaninen får plats. Och sen har jag lite vattenfast stason, stämpeldyna i svart. Och sen har jag lite bakgrundsstämplar. Och sen så ska jag använda vit gesso. Och lite annat smått och gott. Men det visar jag allt eftersom jag blir klar med sidan. Jag börjar med att sätta clear gesso på min sida. Har man inte clear så är det bra med vit också, vit gesso. Jag gör det för att skydda pappret, men också för att färgerna ska kunna röra sig lite lättare över ytan utan att fastna direkt på pappret. Och jag spelar in i sån här snabbinspelning. Så skriver jag på skärmen om det är någonting. Då börjar jag.
Thank you.